Nu har vi en sista dag i Costa Rica innan vi ska åka hem igen. Och så många gånger som jag har varit i Costa Rica, specifikt Santa Teresa, och i så många omgångar och så lång period, så kan man ju tänka att jag borde vara klar med det här stället. Alltså jag känner verkligen att det här är ett ställe jag aldrig kommer tröttna på. Däremot så känner jag att jag inte måste vara här i massa månader. Utan jag känner mig helt okej med att det blev en vecka här nu. Det känns som att jag har njutit. Alltså jag har verkligen maxat surf, sovit, tagit hand om mig själv. Jag har druckit drinkar, men jag har inte varit ute och festat till sent på morgonen. Jag har verkligen bara mått så bra den här resan. Väldigt dramafritt. Jag har lärt mig så mycket mer om surf. Det är verkligen en sport som kräver så mycket tålamod, och man behöver liksom nöta. Det är väldigt otacksamt för att du smashas. Det är en extrem sport. Så att för att du ska ta en våg så behöver du gå igenom väldigt mycket pina. Det känns ändå väldigt okej att åka hem. Jag trodde jag skulle ha mer ångest inför att åka hem till kalla Sverige, men det har jag faktiskt inte. Nu ska jag sminka mig lite, har jag tänkt. Bara mina sociala medier. Jag tänker alltid inför resor så här: okej, gud vad nice, jag kommer få en bränna, jag kommer vara i en massa vackra miljöer, jag kommer ta så mycket bilder. Gör jag det? Nej. För att jag vet inte vad som händer med när jag åker utomlands. Jag är bara så i stunden att jag glömmer att dokumentera vad jag håller på med. Det gör jag ju inte helt, utan jag har ju verkligen, jag lägger upp 2 vloggar i veckan och uppdaterar ändå. Så att det är inte så att det står helt stilla på mina sociala medier. Men det är inte så att jag fixar mig och liksom komponerar ihop outfits och är super kreativ på det sättet. Så jag vill bara tassa omkring utan smink med min bikinitopp och ett par slitna shorts. Och det är inte inspirerande till Instagram. Så att nu har jag tänkt att jag ska sminka mig för att vi ska åka iväg och käka lunch. Verkligen inte mer än så, men då tänker jag, varför inte fixa sig lite? Jag kan säga att min aptit här borta är fenomenal. Jag äter så mycket mat. Det ska man veta när man åker hit. Alltså det är 50% surf och 50% mat. För att det är väldigt mycket goda kaféer och restauranger och väldigt hög kvalitet på maten här. Och det passar perfekt för att min aptit är on fire. Och jag älskar det. Gud, jag inser också att jag vill leva mitt liv så här. Jag vill åka på minst 2 surfresor om året i resten av mitt liv. Jag vill liksom bygga mitt liv runt att kunna göra sånt här. För jag mår så bra. Jag tror att ni ser när jag mår bra. Och det känns typ naket, men också typ lite härligt. Det känns ju som att ni är min familj och mina bästa vänner. Och under perioder där jag inte mått bra så har ni liksom verkligen bara: Alice, vad är det som händer? Och jag var såhär: vadå? Låt mig vara. Men jag fattar att ni bryr er. Och sen när jag mår bra så är det som att ni ser det, för att ni kommenterar det. Att jag glowar eller ser lycklig ut, eller att jag bara känns lugn. Ni ser direkt, och här mår jag väldigt bra. Och det tror jag ni förstår. Alltså så fort jag är nära havet, när jag får surfa och när jag får komma ifrån mitt liv. Jag vet ju att jag reser väldigt mycket. Så fick jag den frågan om det är så att jag reser till någonting eller om jag reser ifrån någonting. Och jag var tvungen att sitta med den frågan lite. Jag kan typ inte helt säga att jag vet. För det är klart att jag reser till någonting. Alltså det här är ett paradis. Men det är också lite att jag flyr min verklighet hemma i Stockholm. Jag pausar ju saker när jag åker iväg. Och det är väldigt skönt att inte ta tag i allting med en gång. För här får jag liksom leva i min bubbla. Och så när jag kommer hem så är det inte lika lätt att vara delusional. Jag pratar i gåtor, jag vet. Men vi kan säga som så här, att de här resorna är väldigt bra för min mentala hälsa. Och att få spendera så mycket tid med Victor och Amanda, som är bara trygga och mysiga och lugna och på riktigt. För nu vet, det finns vissa människor man känner att man kan vara sig själv med. Alltså med en gång. Inga filter, ingenting. Man bara är direkt lugn och trygg i sig själv runt deras energi. Så är Victor och Amanda. Och de, för er som inte vet, så är Victor och Amanda tillsammans. Och har varit tillsammans så som jag och Filip var tillsammans. Alltså forever and ever and ever. Så de är ju piff och puff. Och det är så jävla mysigt att hänga med dem. Och resa med dem. För att de är okomplicerade. Jag har också sett alla er som skrivit om Maldiverna. Alltså jag är så taggad att ni är så många som är taggade på att åka. Eller det är klart att ni är. Det är ju en fucking drömresmål. Men att ni är så många där ute som surfar som är taggade på att åka på surfresa med mig till Maldiverna. Och jag håller just nu på att prata med La Point om detaljer kring den här resan, så att det blir så bra som möjligt. Och sätta ihop ett prispaket till er. Och jag lovar, jag kommer ge er mer information när information finns. Men tillbaka till att jag känner att jag inte är lika attached
till det här stället, vilket jag aldrig trodde att jag skulle känna. Jag trodde aldrig att jag skulle komma till en punkt där jag känner att en vecka känns lagom att vara här. Men jag inser också i och med att jag åkte från El Salvador till Costa Rica att det finns så många ställen att förälska sig i. Man behöver inte resa till samma destination varje resa. Note to self. Och hur otroligt det är att det finns så många platser och människor man kommer hinna förälska sig innan det här livet är slut. Jag vill hinna vara kär i massa människor och hinna vara kär i massa platser, och är lite så lätt stressad över att jag vill hinna med allt i livet innan jag signar ut. Och så på samma sätt som jag vill hinna bo på massa platser. Det är också nästa grej. Alltså, för att säga att man bor någonstans. Alltså ni ville verkligen cancella mig för att jag sa att jag flyttade till New York. Men jag menar så här, jag vill hinna då bo på massa platser i livet. Då hinner man inte bo så länge på de här olika platserna. Men man måste ju flytta på sig för att hinna. Nu har det liksom blivit att jag anpassar mina resemål efter var man kan surfa. Så att då är det lite mer begränsat. Nästan så att det känns lite ovärt att resa när man inte kan surfa. Om inte det är en stor stad. Men när man åker till ett tropiskt ställe, då vill jag liksom kunna ta med min bräda. Som jag också ska försöka hitta. Vi behöver hitta ett fodral. Alltså en väska till min surfbräda som ska med till Sverige. Alltså jag är livrädd för hur den kommer må. Vi har 2 mellanlandningar hem. Och de är inte så försiktiga med väskorna, as we know. Gud, det ger mig ångest bara att tänka på det. Hur de kommer kasta runt min surfbräda där. Någonting som gör mig jävligt nyfiken, det är om jag kommer hinna komma hem till Sverige innan Filippa har fött sitt barn. Alltså ska vi betta? Tänk på något fett när jag lägger upp när vi... Alltså jag kan börja gråta nu. Jag blir så fylld med pirr när jag tänker på alla de här bebisarna som kommer komma in i mitt liv. Och det är så snart, det är så snart. Och Filippa börjar, eller nej, min kusin har redan fött. Men sen kommer de en efter en. Jag är så redo. Jag är också redo att komma hem och få ordning på de här ögonbrynen. Nu vet jag liksom inte riktigt vad jag gör. Nu när jag kommer hem, alltså legit dagen efter jag kommer hem, så kommer jag ha en plåtning för en sak som jag inte har fått berätta för er. Alltså det är en dream fucking come true. Det är så nära nu. Alltså det är så nära att jag får berätta er allt. Jag ska visa er allt. Jag tror ni kommer älska den, eller jag vet att ni kommer älska den. Ser ni typ att det börjar komma fram lite blont? Eller är det lite ljusare nu än vad det var innan vi åkte? För att jag förstår att det är inte blont. Mitt mål var att det skulle vara blond igen i slutet av den här resan. Det är det inte. Ska jag vara blond eller ska jag vara brunett? Kan vi rösta alla för en och en för alla? Vad ska Alice vara? Ska hon vara brunett? Ska hon vara rödtott? Ska hon vara blond? Ni bestämmer. För jag har ingen egen vilja. Ursäkta, det var rap. Är ni sådana som kan rapa framför dem ni dejtar? Eller någon är tillsammans med? Vet du vad? Det är nog skillnad från kanske att man inte rapar framför någon man dejtar, men att det börjar bli okej när man är tillsammans. Finns det några regler kring det? Det är den bästa mascaran jag någonsin har använt. Det är Kajas Twist Me Up Mascara. Och jag använder den här. Det är typ 4 olika mascaror i en. För man kan vrida den och så får man olika form på själva borsten. Och jag använder den när den bara är helt rak. Den är så bra. Jag har blivit besatt av kajal. Nu kan jag liksom inte gå med smink utan kajal. Börjar med eyeliner. Nu är det eyeliner och kajal. Vad är min kajal? Jag tror att jag kommer bli tillsammans med göteborgare. Jag har bara den känslan. Alltså det känns som att det är göteborgare jag kommer vara tillsammans med. Det är bara någonting som göteborgare har. Ett lugn, ett självförtroende, ett fötterna på jorden, god gubbe, stabil. Och det är vad jag tror att jag kommer ända på ett back to the roots. Nu ska vi gå och käka lunch. Här har vi det sjuka bananbrödet jag pratade om. Och den är helt varm. Oh my god, so good. It's incredible. Det är sjukaste man kan äta. Det är inget kvar, jag tror bara att du hittar på det. Det här är min kompis Klaras bebis som har snott min kokosnöt. Och jag tror jag håller på att få lite brain freeze om jag ska vara helt ärlig. Lite orolig faktiskt. Baby. Alltså han vill inte sluta. Det finns inget kvar. Alltså det kan omöjligt finnas något kvar så länge man har druckit. Alltså de här låren. Alltså får jag byta? Så att han bara... Han skiter i det. Så länge han har sitt här. Älskling, en paus? Nu då? Vad gör man när han inte vill? Mina skills har tagit slut. Tack för det. Tack snälla. Hej då. Alltså nu är han så bra.
Nu jag köper en boardbag till min board. Klara tipsar mig om den här som hon har sett på TikTok, som man sprayar i håret och har i solen och ska det tydligen blekas. Och nu är det ju sista dag och inte fan har jag blivit blond. Så jag funderar på att köpa den där och se. Men det är inte ens en dag, för att den här dagen är inte långt från slut. Men vi kör express. Vi maxar typ alltså. Okej, vi köper den här och testar. Den ska ha Costa Rican pineapple and Mayor lemon. Jag har legat inne på mitt rum med så mycket verk i min bihåla för att det fastnat vatten där uppe från surfing. Men nu har det börjat släppa lite för jag har tagit massa piller. Och vi ska kolla en sista solnedgång. Nu ska vi hitta Amanda här någonstans. Men alltså kolla hur vackert det här är. Hej! Mår du bättre? Gud vad fint. Om ni åker med La Point så kan ni räkna med att ni sitter så här med massa nya kompisar och kollar på surf och solen som går ner och dricker varsin öl. Alltså det här är så jävla drömmigt. Om ni har möjlighet, boka resa med La Point till Costa Rica, för det här är en dröm. Nu har jag tagit en dusch och satt på mig mina linnebyxor från A-Design och min lilla topp. Vi ska åka och käka pizza. Och det är inte vilken pizza som helst. Alltså, jag vet att jag hypar upp mat mycket på den här kanalen, men det är liksom en väldigt stor del av mitt liv. Så nu ska vi åka och äta pizza och jag är så taggad. För den här pizzan är sinnessjuk. Vamos! This is avocado, arancino pesto, arancino bolognese. Alltså wow. Alltså diavola med pesto, sinnessjuk. Vi har såklart beställt in brownie och ett bananbröd med glass. God morgon, klockan är 6 på morgonen och vi ska åka hem idag. Men innan vi åker hem ska jag hinna med en sista surfsession. Men as we speak så ligger Filippa och föder barn. Alltså det är så jävla sjukt. Jag är liksom överallt med den, alltså jag vet inte. Jag vaknade som att det var min födelsedag. Det här är världens bästa dag. Alltså jag... Okej. Klockan är så tidigt och det är så mycket känslor. Vi ska till stranden i alla fall. Jag är så nyvaken och jag är så lycklig. Hi there. What up, Shredder? So I'm gonna have to ask you to not drop into my waves. Excuse me. I'm so sorry, miss. I'll try to do my best and not drop in anymore. Okay, good. Shit, you know, locals here are you know, spicy. They're like they don't take no shit. Fuck. Att surfa är det bästa jag vet. Okej, nu går vi och käkar frukost, solar, kanske surfar igen och sen åker vi hem till Sverige. Jag har gråtit hela morgonen för att Filippa äntligen fött sin son. Och jag tappade det totalt när jag pratade med henne och fick se honom. Och nu vill jag bara hem, alltså bara hem. Så nu har jag packat ihop och nu drar vi. Okej, nu ska jag försöka packa ihop den här. Och jag har köpt såna här. Så jag ska skära i. Så jag skär upp den. Och så tänker jag att jag ska klä in min bräda med dem. Så vi får se hur det här går.
helt. Nej. Jo. Alltså den här brädan. Nej. Fick du den liggande? Såklart. Va? Herregud. Där har vi en. Och den sista. What the fuck? Svettas mycket. Jag kommer inte lösa det. Det roliga, jag har verkligen som mantra nu att om Filippa klarar att föda ett helt barn ur sin vagina så klarar jag den här situationen. Kom igen Alice, you got this. I did it! Oj vad svettigt. Det är nog när jag ska bara klä in den här smingen så att den inte repas på vägen till Sverige. Nej men alltså, mitt tålamod. Och det här är så varmt. Men tänk om den här är för bred. What the fuck? Oh, nej, den är för smal. Den är för fucking smal. Den är för smal. Det här är inte bra hörni. Stress. Min boardbag är för fucking smal. Okej, nu ska vi åka om 5 minuter. Jag har inte ätit, jag har inte packat min bräda. Men jag har köpt en ny väska. Vi är på väg hem till bebis. Och brädan är med. Jag har så mycket tuttsvett. Alltså jag är ett bra. Nu är vi på flygplatsen. Jag har beställt lite mat. Och vi boardar om 10 minuter.